kommer Kjell Strandberg ifrån Husum. Och titta bort, han är inte så vacker att se på. Men han kör en Mustang i alla fall, från 66. En cab, sägs det. Är det här din egen? Nej, jag hörs tyvärr. Hur kommer den här? Fru. Ja, det är som allt annat. Ja, man får köra när man faller om någonting. Det är som en saga, eller hur? Gör så. Har du nu... Du har gjort ordningen här ordentligt. Ja, den är vår nedplockade ordning i monotyp. Den har satt ihop igen och dra i maj. Vad var det som gjorde att du fastnade för en Ford Mustang? Regeringen sa att de nästa bil skulle vara Mustang. Ja, så är det ju så. Men du har ju någonting annat hemma, någonting snyggt också. Vad är det? Utan frugan var det då? Det är en Mercedes som har inte jag själv. Och som är lite anfäktig. Ja, det hör ju. Men, man får göra som regeringen säger. Ett snyggt, snygg renovering i alla fall. Och Kjell, han kör försiktigt med Kjell. Det kommer Jan Sjöld från Luleå. Han har en Pontiac Bonneville 63. Den är importerad från Kalifornien 05. 10 var det. Var det så? Och du har köpt den från Gällivare, var det så? Och den tar med 89, en fyrväxlad fyrstekta i smak. Varför just en sån här? Han var upp den gödseln här och den är lite ovanlig modell, så tycks inte så mycket. Det är 65-66 där i banan där. Och ja, och den är ju... Den ser ju hyfsat bra skick ut, tycker jag. Ja, men ja, visst är jag bortsett från lasten som är.